välkomna till en ny video. Idag tänkte jag göra en första intryck på den här snyggingen. Det är Certifies Affinity 2 Palette. Och den ser ut så här. Oh. Alltså, den är som gjord för mig. Färgerna är ju så snygga. Jag har haft den här i en eller två veckor bara. Så jag tänkte passa på och testa lite nu. Och se. Jag har två paletter till från dem. Den ena är Affinity One. Den fick jag faktiskt den här veckan. Och sen har jag Tropical Wonders. Och jag gillar Tropical Wonders väldigt mycket. Den här. Men jag tycker att det är väldigt mycket fallout. Och det har varit lite... Den har reagerat lite olika när jag haft primer på mig. Ögonskuggsprimer. Så jag får se om det är skillnad med den här. Jag tycker att formulan när jag swatchar känns mycket bättre på Certified Affinity 2. Ja, får se hur mycket jag kommer orka prata och så idag. Jag är ganska trött. Jag spelar in det här på en... Jag tror det är lördag idag, va? Lördag den 11 maj. Och jag jobbade natt igår. Så jag kom hem typ 7:30 i morse. Så det var jävligt jobbigt. Så jag sov till typ... 4:30 tror jag. Jag vaknade. Så jag har inte varit vaken så många timmar. Klockan är nu 7:20 på kvällen. Jag åt frukost vid typ 6. Så det här kommer bli lite konstigt dygn för mig. Men jag ska ju ändå jobba natt sen. Nästa vecka också. Så det är ingen idé att vänja sig. På morgon igen liksom. Jag hoppas att ljuset är bättre nu igen. Jag håller fortfarande på att kolla med ljuset. Jag tyckte det var bra i förra videon jag spelade in i början. Och sen var jag ändrade någon inställning på ringlighten. Så jag minns ju inte vad jag hade. Och då var det ju sämre. Så jag tror att det är lite bättre nu. Och inte lika gult som det har varit förut. När jag har haft mina vanliga lampor. Vad ska vi ta för färger då? Jag kommer inte kunna uttala namnen så bra. På de här färgerna känner jag redan nu. Jag tänkte börja med Nawab, tror jag den heter. Det är den här, ljusblå. Babyblå typ, den. Så får vi se vad det blir. Nu har jag ju nästan bara spelat in så här face-offs och typ palette bingo. Så nu känns det jättejobbigt nu när jag ska hitta på någonting själv. När jag inte har bestämda färger. Men jag kände att jag ville göra någonting som inte var förbestämt idag liksom. Faktiskt. Väldigt fin babyblå. Den känns väldigt babyblå liksom. Ja, den ser ut som den swatchar liksom. Väldigt fin på ögat. Den ser nästan, jag vet inte, den blev nästan lite turkos. Men jag tyckte om den. Det var snyggt. Jag tycker inte det är lika mycket fallout. Jag tycker inte de känns lika pudriga i pansen heller. För förut var de väldigt pudriga. Ja, ursäkta mina katter. De har jätteroligt just nu. De leker som bara den. De har varit väldigt mycket på lekhumor den här veckan. Det har varit så otroligt roligt väder eller inte. Så katterna har inte varit galna. Jag har inte tyckt förut att de har reagerat så mycket på vädret faktiskt. Men nu tycker jag att de har gjort det. Jag ska försöka göra det här till en snabb video. Och klippa bort mer än vad jag brukar. Och inte snabbspola så mycket. Får se om jag lyckas med det. Men det är liksom, när jag spelar in sminkningar så har jag typ minst en timmes material jämnt typ. Och så ska man sitta och redigera ner det.
första sminkningen jag gjorde hade jag 3 timmars inspelad tid, tror jag. Som jag fick ner till 1 timme i alla fall. Men jag är så jäkla långsam på att sminka mig. Det är tyvärr så. Men det är lite häftigt. Den ser nästan turkos ut, alltså, på huden. Det var snyggt. Och vi har en lila här i också. Mm, en lila, den kanske vi ska ta sen. Jag tror jag ska försöka ta den här. Den här blå. Hussein tror jag den heter. Hussein. Den. Gud, vad länge sedan det var. Jag körde något blått, känner jag. Det var typ evigheter sedan jag gjorde en blå sminkning. Fast den här kommer bli blå och grön då. Men jävligt kul att använda blått igen. Det var länge sedan. Jag saknar det. Jag vet inte. Jag hade velat ha kört palette bingo. Men jag vet inte riktigt vilken palett jag ska ta. Så om jag lyckas så tänkte jag lägga in en omröstning här, eller här kommer den komma upp, om vilken palett ni tycker jag ska göra en palette bingo på, om jag lyckas göra en sån. Det är inte säkert. Och så har jag några kompisar som kollar på typ allt, och de tycker det, jag är så duktig, och det är så kul att höra att de uppskattar det faktiskt. Det känns bra. Men jag blev så här, nu när jag la upp de senaste videorna här den här veckan, så fick jag några tummar ner på lite olika, och jag bara nej, nej, nej. Så då blev det så här. Då kändes det skitjobbigt. Det kändes bara, varför gör jag det här? Ska jag fortsätta med det här? Tycker folk att jag är så jävla värdelös? Så det blev en liten törn på självförtroendet. Men jag vet att jag ska inte bry mig, liksom. Men det blir rätt så att man gör det ändå. Men det är ju bra att veta också, i och för sig, om folk inte gillar, alltså om de vill se något annat. Men jag vill gärna veta vad som var dåligt då. Så man kan göra det bättre till nästa gång. Gud vad snyggt. Blända jättefint förresten. Tycker jag. Lätta att jobba med. Och jag ska försöka sminka mig lite snabbt idag. För jag, för en gångs skull, första gången på länge, så tänkte jag umgås med en kompis. Och se på film och mysa och prata om livet och allt, liksom. Vi gjorde det mycket förut. Men det var länge sedan. Det var så länge sedan jag umgicks med kompisar mer än typ och bara äta lunch med dem typ. Och ha dem här hemma och så. Det var skitlänge sedan. Men jag saknar det faktiskt, men nu har jag haft en dålig period också, så nu har jag känt mig jätteensam, och sen har min sambo varit borta. Och jag har liksom, nej, nu känner jag att jag vill umgås med någon. Så jag slipper känna mig så ensam. Och då skrev jag till henne och frågade om vi kunde ses, och hon bara, ja, vi kan ses ikväll liksom, eller och imorgon också, så vi ska nog ses imorgon också. Hon ska hjälpa mig och göra vattenbyte nu när min sambo är borta. Man kan inte göra det själv, tyvärr. Det är svårt att hålla i en slang i båda ändarna samtidigt som man sitter i har händerna i akvariet, och sen ska man vara flera meter bort och skruva på vattnet liksom. Det är lite svårt. Så hon ska hjälpa med det också. Det ska bli kul. Så jag hoppas jag inte är för seg med den här sminkningen och videon, så att vi hinner umgås lite, så det inte blir för sent för henne. För hon, till skillnad från mig, hon jobbar alltid imorgon. Jag tror hon börjar med 5 någonting på morgonen. Så hon är inte inne på att vara uppe så mycket på natten som jag är. Jag gillar det här. Jättesnyggt. Vi tar väl den här då. Ja,
Jag antar att det blir cut-crease igen, som vanligt. Jag har blivit väldigt mycket för att göra det, men jag tycker det är kul och jag tycker att jag blir så mycket bättre. Jag tycker att jag har utvecklats mycket på det. Eller ja, på den tekniken. Mot första gången när jag provade. Och det är faktiskt kul när man känner att man väl har utvecklats på någonting liksom. Och jag kan liksom kolla tillbaka från sminkningar jag gjorde för någon månad sedan bara. Och nu liksom. Och känna att det är stor skillnad. Det är kul. Och det är faktiskt YouTube som har lärt mig. Och i och med att jag sminkar mig mer nu oftare. Jag sminkar mig i alla fall nästan varje månad nu. Det gjorde jag inte förut. Det var precis därför jag startade med YouTube. För att jag ville sminka mig mer och lära mig mer. Men jag ville framförallt liksom känna lusten och så mer. Mer än att jag bara sminkar mig. Utan jag ville liksom att jag får något mer nytta ut. Jag vet inte hur jag ska säga. Men jag ville att jag skulle sminka mig mer. Och oftare. Och det tycker jag absolut att jag har börjat göra. Sen jag började med YouTube. Det var precis det jag ville. Och nu på slutet har jag köpt så jäkla mycket saker. Men det har varit sådana saker som jag har velat haft i flera månader. Som jag har liksom sparat och kollat när det har varit liksom rea och grejer. Och nu har det varit det. Så nu har jag slagit till. Speciellt de här två. Den här paletten från Certify och Affinity 2 också. De har jag velat haft väldigt länge. Nästa liksom på min lista. Oj, vad jag drog ut den där. Hoppsan. Oj då, hoppsan. Är faktiskt Juvia's Place-paletterna. Men det får vi se när det blir liksom. För de har släppt en ny palett nu också. Det var Nubian 3. Korallpaletten. Såg mycket trevlig ut. Faktiskt. Den är väldigt neutral, men jag tyckte att den såg jättetrevlig ut. Jag har alltid varit svag för korallfärger. Nu tänkte jag ta färgen den här, jättegröna. Sirash, eller Sirash. Den. Nu tänkte jag ta den här gröna skimmern i färgen Bilia, den. Den där. Oh, den här färgen. Nej men gud vad snygg. Herregud vad snygg. Jag tog färgen Shafai, den här. Det är en duochrome. Den går i typ lila. Och har den i inner corner. Jag tycker det vart, alltså ser jävligt nice ut. Jag gillar verkligen färgerna. Nadim eller den här. Nadim eller den här. Shada. Den gröna. Får se. Så tänkte jag prova med den enda lila typ som är här i. Det är den här. Parade heter den. Jäklar vilken snygg lila. Jäklar vad jag känner mig glad och nöjd över den här looken. Alltså shit vad snygg. Jag älskar den. Det här är definitivt mina färger. Alltså den där paletten är ju som gjord för mig liksom.
Jag är så glad att jag köpte den. Och oj oj. Jag tycker att formulan har blivit mycket bättre. Jag har varit lite tveksam mot alltså Tropical Wonder. Jag älskar den paletten. Färgerna och så liksom. Men jag tycker den har varit lite mycket Fallout. Och väldigt pudrig liksom i skuggorna. Speciellt i alltså i paletten, i pansen har den varit väldigt pudrig liksom. Det blir överallt. Visst, de här är också pudriga men inte alls på samma nivå tycker jag som den var. Eller är. I alla fall den jag har. Jag vet, hur länge har jag haft den? Jag har haft den i över ett halvår i alla fall, men inte ett år. Shit, jag är imponerad. Jag har typ filmat i... Eller alltså sminkat mig i... En halvtimme. Och jag är nästan klar med ögonen. Shit, vad snabb jag har blivit. Det är någonting jag också liksom har haft som mål. Att bli snabbare på att sminka mig. Förut har jag alltid liksom... När vi ska ut eller vi ska liksom göra något speciellt. Och jag vill fixa mig. Då har jag liksom lagt 3 timmar till det. Och då har inte jag gjort håret eller något. Utan det har varit sminkningen endast. Kläderna tar typ 10 minuter att slänga på sig liksom. Så för mig har det här varit det som tar längst tid jämt. Så jag är väldigt imponerad. Jag gillar det. Jag är jättenöjd. Jag tycker det var så snyggt. Men jag skulle... Alltså... Mina favoritfärger är... Sirash och... Balai. Bilai. Nej, vad står det? De här två gröna i alla fall. De två. Det gröna skimret och den ljusaste gröna. Jäklar vad snygga. Oj, fel hand. Ah, det är så svårt att se vad man är pekar. De här två. Den och den. Jäklar vad snygga. De här två är. Mina favoritfärger. Och den här lila. Det är alltså riktigt snygg lila. Den ser inte ut att vara så mycket för världen liksom. I paletten faktiskt. Men jag tycker den var riktigt snygg på ögat alltså. Jag tycker nästan den var snyggare än när man swatchar dem. På ögat. Väldigt nöjd. Med skimmerna. Så jag hoppas att hon fortsätter lägga in några skimmer liksom i sina paletter. Jag tyckte de var riktigt nice. Alltså mina katter är ju skitroliga. Nu hörde de att det var någon utanför. Fast det var nog min granne, för det låter väldigt väl inte dem. Och så springer de här, och så springer de runt här och morrar. För de bara, ni ska fan inte få komma in hit liksom. Värsta vackkatterna. Jag har en, hon är livrädd för folk. Det är jättejobbigt. Men så fort det kommer någon, eller är någon, det är bara någon, så börjar hon morra och så springer hon och gömmer sig bakom soffan. Så då vet man att det är någon där ute i alla fall. Och det är ju bra faktiskt. Det är ju skönt, men det är ju synd att hon är så rädd. Men det är bara för vissa också har jag märkt. När det kommer mycket folk då blir hon jätterädd. Men min mamma går jättebra. Mina svärföräldrar. Och jag och min sambo. Men min pappa och min farmor funkar absolut inte. Det går inte. Det är redan döden att träffa dem tydligen. Men pappa gör lite annorlunda ljud också liksom. När han pratar med katter än vad andra gör. Och än vad vi gör. Så det är säkert därför. Så jag tycker alltså jag är... Jag är rätt så nöjd alltså. Gud vad jag är nöjd. Det blev riktigt bra. Jag älskar de här färgerna. Så jag tror jag tar om mig den här nu. Åh, så skönt det är att ta de här. Och så gör vi... Åh, vad snyggt det blev under ögonen. Nej! Den här var perfekt. Kolla. Och kolla på den här. Jag satt tejpen för högt upp. Då ska vi se om jag kan köra en tejp till så får jag måla i där. För jag kan ju inte... det där var ju skitjobbigt. Det är lite svårt det här med tejpen. Alltså att få den att sitta
Så, jag tror jag lyckas fixa den här sidan. Men den här sidan vart ju perfekt. Så, då ska vi fixa under ögonen då. Jag undrar vad jag ska ha för färg i vattenlinjen. Man kanske ska ta någon helt annan färg. Alltså, än i sminkningen. Det är ganska cool tycker jag. Jag har sett Paulina göra det jättemånga gånger. Typ om hon sminkar sig med grönt så kanske hon ser gult i vattenlinjen. Hon kanske sminkar sig med grönt och blått eller turkos eller sådär. Så kör hon gult och man bara, shit vad snyggt. Det gjorde liksom hela looken. Än så länge så älskar jag den här paletten. Jag tycker att kvaliteten har blivit mycket bättre på skuggorna. Och inte lika mycket fallout. Jag tycker de är lite så här. Ja, de är faktiskt ganska torra. Ja, de är rätt så torra i formula. Men jag gillar det. Det är inte UVS Place. Det är min absoluta favoritformula på ögonskuggor. Men det är ganska svårt att komma upp i deras nivå liksom. Men jag tycker de är riktigt bra. Jag är jäkligt nöjd. Oh, det är så synd att jag inte ska någonstans. Jag ska bara vara hemma och umgås med min kompis. Okej, vi kanske tar något raggavarv då. Raggavarv. Men det är så synd för nu är jag så jäkla nöjd liksom. Och sen ska man ingenstans. Det brukar vara så. Det är då det brukar bli bäst. Tycker jag. Jag tror faktiskt att jag vill lägga till en highlight. Jag tar den här paletten. Oj. Den här paletten från BH Cosmetics. Det är deras Black Light Highlighter palett. Jag tar färgen den här. Nu håller jag den upp och ner. Men, oj. Ja. Laser. I inner corner. För jag vill ha lite mer. Ljus där. Hade det varit snyggt att köra den här. Lina Hallbergs pennan i färgen Ori. Ja, vi provar. Vi får se vad som händer. Men gud, jag tycker inte det blir någon färg av den. Jag tycker det varit väldigt dålig färg av den. Eller? Provar happy mode då. Jag tyckte det var ganska häftigt. Och köra en gul. Nu syns den ju inte supermycket. Jag önskar verkligen att jag får tag på de där gel eyelinersarna från Colourpop. De ser ju ut att vara grymma. Dock så är jag ju väldigt vattnig i ögonen nu också. Så det kan väl vara en bidragande orsak till att det inte fäster så bra. Ja, men jag tycker om det. Mm. Så blev ögonen i alla fall. Ska på med mascara och sen ska jag lägga basen nu. Så ses vi om en stund. Mm. Sådär. Så här blev det. Jag körde något helt annorlunda idag. Jag körde faktiskt en grå läpp. Det är Kat Von D's Sudden Lipstick i Zero. Den här fick man i ett kit när man köpte alla fem. Och jag ville ha haft det där läppstiftet så länge till någonting. Men jag bara, nej, nu jävlar, nu kör vi. Jag tyckte det blev bra faktiskt. I vanliga fall hade jag valt Kat Von D's i färgen Mother. Men jag gillar det. Jag hade testat en highlighter från MAC för första gången. I Double Gleam. Och så körde jag min gamla favorit. Jag körde mycket gamla favoriter idag. Faktiskt. Och sen testade jag en ny foundation.
Luminous Blur Foundation. Jag ville testa den jättelänge och nu har jag äntligen hittat en färg som passar mig. Så. Och jag tyckte den blev väldigt bra faktiskt. Så jag är väldigt nöjd. Jag tyckte att paletten var jättebra. Och inte så mycket fallout. Och jag tycker den... De är väldigt torra skuggorna liksom i konsistensen. Men det är inget jag stör mig på. Jag tycker de är mycket finare på ögat än swatches. Fast när man swatchar dem är de inte dåliga heller. Men jag tycker de presterar mycket bättre. Jag tycker formulan har blivit mycket bättre sen deras Tropical Wonder-palett. Och det pudrar inte, om ni kollar här, det syns inte, det är inte liksom ögonskugga överallt runt om nu. Som det blir direkt på Tropical Wonders när man använder den. Mitt första intryck av den här är väldigt bra och jag älskar den, den är som gjord för mig. Det är helt och hållet mitt färgtema. Jag älskar grönt så... Det här ska bli kul att testa den här paletten ännu mer. Hoppas ni gillar den här videon. Så ses vi när vi ses. Hejdå!